Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren. Jag ska gå igenom hela boken, har jag tänkt, som heter Matematik grundbok delkurs 4. Det motsvarar alltså årskurs 9, årskurs 8, årskurs 9, okay, på grundbok. Den här. Första kapitlet handlar om taluppfattning och talsanvändning, heter den. Okay. Så om vi ska titta på centralt innehåll som Skolverket vill att vi ska lära oss, så kan du läsa, du kan pausa och läsa. Vad behöver du veta i det här kapitlet? Och om du har modersmål som annat än svenska. Så det kan vara en utmaning att lära dig de olika begrepp som du kommer att hitta här. Jag kommer att förklara några av dem. Eller alla av dem, inte några, alla dem. Men det är jätteviktigt också att lära dig dessa ord i ditt modersmål så att du förstår egentligen vad det innebär i ditt modersmål. Okej, så pausa. Översätta dem och sen kan du gå vidare. Okay, det första handlar om, det står 1.1, handlar om multiplikation och division, heter den, med stora och små tal. Vi kan börja med, det såg jag inte att den fick inte allt, men vi kan börja med multiplikation och division med 10, 1000 och 1000. Det är ju repetition från delkurs 3, heter det. Repetition från delkurs 3. Så om vi har 100. Så, nu har jag min penna. Så om vi skulle multiplicera. Nu kommer den. Om vi skulle multiplicera 100 med 1,23 som du ser där, så 100 multiplicerar med 1,23. Den här kommatecken flyttar vi två gånger, därför att vi har två nollor där. Vi flyttar två gånger åt höger. Så den här blir 123. Det här är ju A. Och sen B, vi har 32,5. Dividera med 10. Så om det är bara en nolla här som du ser i nämnaren, då flyttar vi kommatecken istället till vänster en gång. Om det är två nollor, då är det två gånger 3,25. Om det är svårt för dig den här tekniken, så du kan göra vad du brukar göra. Du multiplicerar den. Till exempel 1,23 multiplicera med 100. Så har du två nollor där redan. Och sen har du 123 också. Men du vet att du har två decimaler, därför du måste ta bort två decimaler där också. Eller två nollor ändå. Så det blir 123. Det kan man göra. Eller till exempel du tycker att det är 32,5. Det är 32,5 dividerat med 10. Om du tycker att den här tekniken inte funkar för dig, så har du 32, det är ju 3. Då har du 30, så har du 25, så har du 2, då har du 20 och sen 5. Det kan man tecken där redan då. Det är 0 där, så har du 50. Det är ju 5. Det är okej redan. Men den här är väldigt, väldigt enkelt att göra. Istället att du går igenom den här jättemycket. Lär du den här så det blir jättebra för dig. 0,17 multiplicerar med 1000. Som sagt, samma som A. Vi flyttar kommatecken. Hur många gånger? Vi har tre nollor så vi måste flytta tre gånger. 1, 2, 3. Så ser du att det finns en till som är lucka där. Så det betyder vi har, no, vi kan sätta in nolla där. Så blir det 170.
Och i dido, vi har 75 hundradelar, så vi har två nollor, så vi här är kommatecken just nu. Tänk på pengar, 75 kronor. Så här är kommatecken just nu, så har vi 1, 2. Då har vi 0,75. Att skriva 0 där betyder att du har en tal som är 0. Skriver du komma 75 bara, så det betyder att det är konstigt att skriva om man säger så. Vi måste skriva heltal. Så om det finns ingen heltal så skriver vi 0. Okej? Och det nästa som vi ska gå igenom är multiplikation med stora och små tal. Multiplikation med stora och små tal är inte så stor skillnad med när vi brukar multiplicera. Till exempel 40 multiplicerar med 600. Så det ska bara multiplicera de som inte är nollor. Så 4 gånger 6, där har vi 24 och sen vi har två nollor till. Där är vi klara redan. Okay, varför det? Därför att den här 40 är samma sak som 4 multiplicerat med 10 och 600 är samma sak som 6 multiplicerat med 100. Så har vi 24 multiplicerat med de här är 24 och sen vi har 10 och 100, det är ju 1000. Och så flyttar vi kommatecken som vi brukar göra eller vi sätter in bara nollor. B. Så har vi 5 multiplicerat med 0,9. Okej? Då har vi, multiplicerar vi 5 med 9 så har vi 45. Sen vi har en decimal, det är 4,5. Vill ni se varför? Därför att 0,9 är samma sak som 9 tiondelar. Okej, så har vi 45 dividerat med 10, det är ju 10,4. Då har vi 20, 20 multiplicerat med 0,7, så har vi 20 multiplicerat med 0,7. Då har vi vårt C då, så har du 2 multiplicerat med 7, det är ju 14. Men du har nolla där och du har en kommatecken, så det är ju 14. 14,0 eller bara 14. Vill du se varför? Därför vi har 20 multiplicerat med 7 tiondelar betyder den där 0,7. Så har vi 140 dividerat med 10, det är ju 14. D. Då har vi 0,4 multiplicerat med 0,3. Då har vi 4 multiplicerat med 3 är ju 12. Men vi har ju två kommatecken, decimaler menar jag, två decimaler, så då vi måste ha två decimaler här också. Varför det? Här är förklaringen. 4 tiondelar multiplicerat med 3 tiondelar är ju 12 hundradelar. När vi dividerar med 100, vi har två nollor, här är kommatecken just nu, 1, 2, så vi har 0,12. Och sen när du är redo med den, att gå och lära dig att läsa. Så du kan gå till sidan 10 till 12. Du kan göra uppgifterna 1 till 39. Okej? Och i slutet av boken, jag ska bara kolla vilken sida är det. Facit står där. Okej? I slutet av boken det finns facit. Du kan börja i sidan. Facit här. Facit. Sidan 332 hittar du alla facit. Så för kapitel 1 och sen fortsätter du bara. Så det är bra att sätta in markering där så att det är lätt att gå tillbaka och hitta facit. Men trots att du har sett att du har gjort, det bästa att du kan göra är att lösa uppgifterna, titta på facit, rätta dig. Inte tvärtom,
några elever gör så här, titta på facit och sen lös uppgifterna. Du kommer inte att lära dig. Facit är där som hjälp för dig. Det betyder att det är bra om du löser uppgifterna först och sen titta på facit. Om det är fel, gå tillbaka till uppgiften och titta varför det blev fel. Om i några tillfällen är att du tycker att det är svårt och du spelar ingen roll hur många gånger har du provat och rättat dig, du kan komma till mig som din lärare, eller om det inte är jag som är din lärare, kontakta din lärare och jag är säker att den lärare är villig att förklara till dig varför. Och om du har någon som du känner som kan matte, det är jättebra också att fråga den personen, särskilt om den personen pratar samma språk som du har. Så det blir lättare för dig att förstå. Så lycka till kursen. Välkommen tillbaka till nästa genomgång. Ha det så bra.